Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka öl. Pettersson har kommit, gissa vad det blir för bryggeri. Epix! Nya kom häromdagen, i veckan ja, i alla fall. Jag blev så förvånad när jag skulle spontankoppa lite. Ja. Ja, men det är kul. Och den heter Power Posing, heter Power Posing IPA. Och den släpptes för några dagar sedan och jag har schemalagt några avsnitt. Så den kanske kommer efter en vecka. Så den kanske har funnits i 2 veckor när ni ser det här. Inte vet jag, något sånt. Ish. 8%. Det brukar inte stå något spännande på. Det gör det egentligen inte. Du kan väl helt enkelt göra så här. Ska jag ta upp min fusklapp? Och se vad jag har. 54,90 kostar den på bolaget. 89 om ni handlar den på glasbanken. Och 89 om ni handlar den på Ales & Brews. Så där har ni konsument-tjosanhejsanet. Så håller jag upp den här. Så syns det. Bra, tack. Apex senaste tillskott är en super juicy New England Double IPA bryggd med Vic Secret och Brew One, som är en humlesort som Apex använder sig av för första gången. Här pratar vi massor av ananas i både doft och smak. En juicy och tropisk historia som tar fram den allra bästa blandningen av ananas och tropiska citrusfrukter. Om det är så mycket ananas som de säger, då finns det ju potential för bra skit. Bolaget säger det behöver vi väl egentligen inte, men det kan vi göra. Nyanserad fruktig smak med tydlig beska inslag av passionsfrukt, tallbär, grapefrukt, ljus, bröd och ananas. Precis som de säger om allt annat, det är så där man ska göra. Jag kör snitten på en gång, men jag har fusklappen. Untapped 4.19, rate B375, 90 overall, 36 i stil. What? Okej. Men det var 4 rating, så det kanske inte riktigt har satt sig än. Så, nu har jag läst allt på fusklappen. Den var väldigt, väldigt ljust gul, jävlar. Snygg. Jag kan ta en bild sen så slipper jag göra det. Ja, hej Mora. Jag har lutat upp kameran ganska mycket så att ingen ska få veta att jag sitter i mysbyxor och dricker öl. För det gör man inte. Nej, jag håller käften. Nej, men vi smakar. Har du smakat? Nej. Tjena. Hej. Den är väldigt juicy. Mm. Det finns en annan ton som är svår att hitta i mycket annan öl. Det måste jag credda dem för. När jag smakade först då tänkte jag, oj, har de dundrat till med en femma rakt av bara. Sen tyckte jag det kom någon liten off-smak i eftersmaken. Men Mora. Om det var inte brännande, det kom någonting i eftertonen som inte, alltså nej, det vart ingen femma. Fan, men det var nära. Så var mina första tankar. Nej, men fan, jag tycker inte det finns någon off-ton. Den är söt på något sätt, så här ananas söt, och sen kommer en liten. Alltså, nu kommer en liten beska i. Den kommer jättesent. Men den är jäkligt nice, tycker jag, som första, ja, första munkänslan och upplevelsen av ananasen, den är ju 5+. Sen tappar den lite i registret, men den sitter ju jättelänge. Bäskan kommer upp här lite. Sakteliga. Jag tycker den är jättebra. Jag brukar inte gilla deeper riktigt sådär. För de kan bli lite för... Och jag har bestämt mitt betyg redan. Men jag tycker den här är supertrevlig. En av dem inte upp det så det syns. Så gör vi väl alltid. Nej, men jag tycker den här är supertrevlig och jättenice. Väldigt ananasig, och det är svårt att få med ananas. Men om de nu har hittat den här humlen, vad heter Brew One? Var det där den hette, sa jag det? Nya humlesorten. Brew One. Måste jag titta igen på busklappen? Brew One. Ja, jag har heller aldrig talat om den, men jättekul. Om de har börjat med att kika på den. Brew One. Brew One alltså. Okej. Ja, nej, men det är... Helt klart en jävligt intressant humlesort då, helt enkelt. Då hoppas jag att vi får höra mer av den. Ätten, tror du? Brew-1, så Brew One. Nej, men jag gillar den här. Ja,
Min första tanke när jag tog den här, oj, den har samma humlesötma som alnan när den var som bäst. Men sen tar jag ananasen över och bara äger och äter upp den i munnen. Sen kommer bitterhet, eller inte bitterhet ens. Ja, nej, men den är jättebra. Vad säger du, Master in Chief Commander Pettersson? Men jag är 4,75 är jag nog på. Minst. Men sen funderar jag på så här, vad ska jag klaga på? Så jag kanske landar på en femma. Jag tycker den har liksom skön efterbäska. För annars kan de bli för söta och för för mycket. Den här är... Nej, jag kommer landa på en femma, tror jag. Jag tycker det var gott. Det var precis de funderingarna jag hade innan. Ja. Men sen sa jag att jag bestämt mig. Men jag står fast. Vad säger du? 4,8. Jag kör ju inte med åttor. Men jag sa det innan att vad jag hade bestämt mig för. Och det finns någonting som inte levererar hela registret. Därför kan jag inte sätta femma. Men det här är så nära femma kan komma utan att få en femma för mig. Så jag kommer vara snål och sätta 4,75. Vad är det du saknar då? Saknar inget. Däremot så... Ja, men det är ju... Så känner jag smakmässigt. Och det är när det är där ett tag. Då är det inte fem. Det är när det byter smak. Ja. Det finns någonting som ändrar sig. Ölen är skitgod, det är så nära en femma man kan komma, men jag kan inte sätta fem. Jag tror det är den här efterbäskan som kommer krypande som stör mig. Ja. Men jag har ju svårt för efterbäskan. Jag vill gärna ha en super välbalanserad öl. Så där hela smakregistret följer med. Och här ändrar det ju sig. Och vilket i sig är en upplevelse. Nej, men jag ändrar mig inte. Jag bestämde mig innan och sen lyssnade jag in vad ni säger också. Men jag står fast. Det är så nära fem. Untappd jobbar ju bara med 25er. Så att, som sagt, vad hade man sagt? Det hade varit 4,9. Men eftersom de inte har det så kör jag 4,25. Men det är så nära... 4,25? 75, förlåt. Nej, förlåt. Det var jävligt. Nej, men det är orimligt. Nej, men det här är super. Det är så nära fem man kan bli. Den här är jättegod. Är vi ensam att det är en superöl? Ja. 54 välinvesterade kronor. Det tycker jag. Det tycker jag. Tack Apex. Vad fan säger man? Det är världslös. Hej. Thank you.